Vi står utanför Region Västerbottens lokaler i Almedalen med Mikaela Lövenhök. Hon och några till lanserade i fjol Almedalens bästa Stockholmsperspektiv. Kan du berätta mer vad det är? Absolut. Almedalens bästa Stockholmsperspektiv, det är Region Västerbottens sätt att uppmärksamma krafter runt om i vårt land som på ett nytänkande sätt lyfter faktumet att Stockholm är Sveriges tillväxtmotor och hur det kan gynna andra tillväxtfaktorer i Sverige. Vi från Region Västerbotten tycker att det har funnits en tråkig syn ibland på faktumet att det är våra storstäder som märkbart växer mest. Det här, man, som man säger, när du får citroner, då måste man göra lemonad av det, och det är lite grann det vi vill göra med den här utmärkelsen. Vi tycker inte att vi har varken tid eller möjlighet att vara missundsamma, utan vi vill istället kroka armen med storstäderna och se till att hela Sverige kan växa. Så därför delar vi ut det här, den här utmärkelsen. Toppen, vi pratar samverkan. Det är så det. Ja, absolut. Samverkan är det bästa sättet att komma framåt. Norra Sverige klarar sig definitivt inte själv. Så därför så vill vi samverka med andra för att komma framåt. Just det, andra året som regionen delar ut det här priset, och vi har en vinnare i år, även i år. Ja, då har vi en väldigt bra vinnare i år faktiskt. Ett av våra favoritsakområden, trafikinfrastruktur, som är en väldigt viktig fråga för Västerbotten. Vi har ju ganska många stora projekt, bland annat Kvarkentrafiken och Norrbotniabanan. Men därför har vi i år då valt att uppmärksamma landstingsrådet i Stockholms län, Kristoffer Tamsson, moderat märkt, för hans fantastiska arbete med att koppla upp Stockholmstrafiken med övrig trafik i Sverige. Han är ju här, så vi tar och pratar med honom också. Ja, vad säger du? Ja, det känns ju jättehedrande för en asfaltsblomma att kunna göra avtryck utanför Stockholms tunnelbanesystem, tycker jag. Och det är ju precis som sägs här, det är väldigt viktigt att vi ser att hela Sverige mår bra om vår järnväg mår bra. Det gäller för mina pendlare, det gäller för pendlare i hela Sverige, och kan jag lyfta det faktum att vi behöver mer av satsningar på svensk järnväg för att mina pendlare ska kunna komma i tid till jobbet, för att andra i övriga delar av landet ska kunna komma i tid till jobbet eller få sitt liv att fungera, eller inte minst för att vi ska kunna få värdefulla godstransporter att komma från skog till fabrik eller tvärtom vidare ut i världen, så är jag väldigt tacksam för att kunna göra den insatsen. Det låter alldeles utmärkt. Mikaela, har du någon mer kommentar till vinnaren? Nej, men alltså, så här är det ju att vi älskar Stockholm och vi älskar Västerbotten, och vi önskar att lite fler kan älska Stockholm för att kunna älska hela Sverige. Så att det känns jättekul att Kristoffer har fått den här utmärkelsen idag. Ja. Vad säger en stockholmare om ett initiativ som detta från Västerbotten? Jag tycker att det är fantastiskt, och det är ju extra kul, tycker jag, att få en utmärkelse och ett erkännande från en del av Sverige där man kanske inte alltid känner att glädjen står högst i tak när man är stockholmare. Nej, inte det. Men jag säger grattis till båda, till ett bra initiativ och till priset. Tack snälla.